Tack så mycket. Väldigt intressant och spännande att höra om situationen. Vi har haft som lite tema idag om det demokratiska utanförskapet. Människor som har av olika anledningar inte haft tillgång till demokratin. Och alldeles strax så kommer vi gå vidare i det temat helt enkelt. Vi ska göra vårt första litterära nedslag när vi ska prata om hur man berättar sakligt om just fruktansvärda händelser som folkmord, förintelser, befolkningsmord och annat. Det ska bli oerhört intressant att höra Claes Göran Karlsson och Kristina Augen berätta om Claes Görans senaste verk om folkmord. Men innan vi lämnar över ordet så vill jag gärna uppmana er i publiken att också gå in och göra vår lilla enkät som finns eller kommer finnas i chatten. Gör ni det så kommer ni faktiskt få en bok också. Men vi vill gärna veta vilka ni är och vad ni tycker att vi ska göra för att bli lite bättre. Och det är ni allra bäst på att veta. Så gå in i chatten, gör det och var också medvetna om att ni kan ställa frågor till våra panelister i Facebook-chatten. Och om de inte lyckas svara direkt här i sändningen så har de allihopa lovat att göra det i efterhand i chatten. Nu är det hög tid att lämna ordet över till Kristina Haugen och Claes Göran Karlsson. Tack så mycket, Patrik. Välkomna till det här samtalet om folkmord och som undertiteln på den här boken säger, historien om ett brott mot mänskligheten. Jag sitter här med bokens författare, Claes Göran Karlsson, som är professor i historia vid Lunds universitet. Jag skulle vilja inleda det här samtalet, Claes Göran, med en artikel som jag läste i Dagens Tidning som handlar om, också med tanke på att vi sitter här på Globala torget i Göteborg, så känns det som en väldigt aktuell händelse. Artikeln handlar om en eventuell utlämning av en man som i många år har varit bosatt i Göteborg, men som nu Rwanda vill ha utlämnad för att han eventuellt ska kunna ställas till rätta inför nere på plats för ett folkmord som då ska ha begåtts för 27 år sedan. Och det här tangerar ju verkligen ett av dina perspektiv i boken, Claes Göran, där du går in på hur samhällen idag bearbetar historien genom att lyfta brott som har begåtts i historien i samhället idag. Vi ser ju i år också exempel där Frankrike har erkänt folkmord i Rwanda. Tyskland erkänner brott mot mänskligheten som har begåtts i Namibia. Men vad tycker du? Vad är det som är viktigt med att lyfta de här historiska erfarenheterna även idag? Det första man iakttar det är ju att folkmord sker faktiskt i vår tid också. Det är inte så att de kommer att ta slut, utan de kommer att finnas också framöver. Men de har en speciell aktualitet i vår tid, och det är det som politiker i olika länder också fångar upp. Inte nödvändigtvis politiker som har varit inblandade i folkmord, men som känner ett slags ansvar och skuld, därför att historia kopplas väldigt ofta till den typen av känslor idag, till just ansvar och skuld och delaktighet och så. Alltså folkmordsbegreppet uppfanns efter andra världskriget. Man behövde någonting som man kunde benämna förintelsen med. Men det dröjde fram till, skulle jag säga, slutet på 80-talet, 90-talet, innan man överhuvudtaget började prata om folkmord och innan man började döma människor för folkmord. Den första som döms för folkmord är faktiskt någon som begick förfärliga brott i Rwanda, som dömdes 1998. Så det är, och folkmordet ganska där begicks 1994, ja. Och fortfarande idag ser vi konsekvenserna av det. Precis. Men alltså folkmord måste förstås utifrån brott mot mänskligheten. Att vi idag på ett sätt som inte var fallet för 30 eller 40 år sedan upplever att det här är brott som förövas mot alla
mot oss också, inte bara mot de faktiska offren, utan vi känner oss alla delaktiga på ett sätt som vi inte har gjort tidigare. Så i vår tid så spelar såna här historiska brott en väldigt viktig roll. Alltså vi tänker inte på oss själva längre bara så som individer som bär ansvar för våra egna liv, utan ansvaret och skulden hamnar i ett slags kollektiv identitet. Så vi bär på ansvar och skuld från tidigare generationer också, ett slags arvssynd som gör att vi måste försöka hantera historiska händelser som lever idag. Vi måste försöka få dem att lägga sig till rätta på olika sätt. Du är ju en av landets ledande experter på just folkmord, och du har forskat mycket kring brott som har begåtts mot mänskligheten. Ja. Men vad var det som gjorde att du valde att fokusera din forskning på det här området? Ja, det finns två svar på den frågan. Det första kan jag göra oerhört konkret. 1987 disputerade jag. Året efter så fick jag en förfrågan från Nationalencyklopedin som då skulle börja produceras, om jag kunde skriva uppslagsordet Armenien historia, 300 rader. Och jag gjorde det, men jag fick läsa på oerhört mycket, för jag visste ingenting om Armeniens historia vid den tiden. Och när jag läste på så insåg jag att det finns egentligen bara en armenisk historia. Också när man sysslar med armenisk historia på 700-talet före Kristi födelse, för då fanns Armenien, så handlar det om folkmordet 1915-1917. Det kastar liksom sin skugga över allting, både före och under och efter folkmordet. Och idag lever vi fortfarande i den här frågan om det armeniska folkmordet, hur vi ska hantera det, varför Turkiet förnekar folkmordet. Och jag har också sysslat med Östeuropa och Ryssland. Och i rysk historia är det också så att allting på något sätt går tillbaka till Lenin och Stalin och vad de gjorde mot sin egen befolkning. Även idag. Så på samma sätt som man i Tyskland då säger att ja, men Hitler kastar sin skugga över hela den tyska historien. Om vi intresserar oss för Martin Luther på 1500-talet så lever han också i skuggan av Hitler, trots att Hitler verkligen inte var påtänkt vid den där tiden. Så att, alltså, det här gör ju att såna här historier framstår som särskilt intressanta. Jag brukar kalla de här historierna för borderline events, alltså historiska händelser som både är gränssättande och gränsöverskridande, som ett slags koncentration av historisk mening. Alltså folkmord, när de väl förövades, förändrade världen en gång för alla. Den blev inte sig lik igen efter förintelsen eller något annat folkmord. Men sen har vi också ett behov av att reflektera mera samhällsvetenskapligt på vad är det för faktorer, vad är det för processer som sätter igång såna här förfärliga händelser? Vad kan vi lära? För du kallar ju själv i boken folkmordsforskning för en färskvara. Ja. Så är det det du menar? Ja, och kanske ännu mer då det tredje perspektivet, liksom att folkmorden lägger sig inte till rätta och försvinner. Nej. Utan de har en tendens att upprepas. De som känner sig delaktiga i folkmordens historia, de har behov av att använda sina egna uttrycksmedel för att tolka folkmordet för deras generation. Just det. Och det ser vi ju så oerhört tydligt idag, liksom att alla har ett behov av att få ett förhållande till folkmordens historia. Vi här i Sverige, vi trodde att vi stod utanför alla folkmordshistorier fram till någon gång på 90-talet när vi plötsligt fick en idé om att vi ska fixa till ett svenskt ämbetsverk som ska syssla med sovjetkommunism och förintelsen. Och om någon hade frågat mig 10 år tidigare så hade jag sagt, du är inte klok. Som tror att sånt här ska kunna ske. Men även Sverige, när vi plötsligt kände behov av att skriva in oss i ett Europa som hade drabbats av andra världskriget, som hade drabbats av förintelsen, så plötsligt behövde vi också bli en del av det här. Man skulle kunna kalla det för ett slags kulturell integration. Ni vet, vi hade klarat av ekonomin. Vi trodde att vi hade klarat av att förkasta Europas förenta stater. Och då skulle vi plötsligt börja diskutera, har vi en historia tillsammans? För det här är ett av dina tre perspektiv i boken, ska vi också säga. Ja. Det första är ju hur vi bearbetar
som samhällen, historiska folkmord idag. Men det första perspektivet han lägger i boken är just det här ganska traditionella historiska perspektivet. Man börjar från början och går framåt, precis, så att säga, och försöker se orsaker och försöker se verkningar. Och boken är ju inte så omfångsrik. Nej. Men du lyckas ju verkligen fånga in det som du då kallar för folkmordens århundrade, 1900-talet. Mm. Men du måste ju ha gjort en avgränsning i ditt arbete. Så hur har du gått in i materialet? Alltså jag har ju konstaterat att man antagligen hittar folkmord och folkmördare redan i Gamla testamentet. Mm. Kanske till och med Gud själv, om man läser Moseböckerna. Så folkmordet är ju gammalt, och man definierar folkmordet som ett kategorimord, ett avsiktligt massmord på en kategori av människor som bestäms utifrån. Inte för vad de har gjort, utan för vad de är. För att de har en specifik identitet. Ja, för det är själva definitionen av folkmord. Precis. Och det är också den definitionen som du använder i boken, eller hur? Ja, jo, det kan man säga. Mm. Så det är det perspektivet som är det centrala. Och det hittar man tidigt i historien. Och jag pekar på också den förmoderna historien. Mm. Men den moderna historien, den rymmer specifika drag som inte fanns tidigare. Dels så blir vi mycket tekniskt, kommunikativt, administrativt skickligare på att ta livet av många människor. Men vi skapar också moderna ideologier. Mm. Alltså underliga varianter av de massideologier som tillhör den moderna tiden. Nationalism och socialism. Ja, för du går in på tre olika spår av folkmord under 1900-talet. Ja. Eller hur? Det koloniala, det kommunistiska och det nazistiska. Ja, precis. Är det något av de här spåren som du tycker har en tonvikt i din framställning eller under 1900-talet? Nej, vad som intresserar mig, det är egentligen att de har en modern karaktär. Mm. Alltså de är en del av det moderna samhällsprojektet som vi ju alla är ett resultat av. Och som vi tycker är ett väldigt gott resultat på många sätt, upplysningsidéerna och sådant. Mm. Men alltså det finns ett mörkt stråk i det moderna projektet. Ett stråk som handlar om att vi ska klassificera, att vi ska kategorisera, att vi ska uniformera, att vi ska röja undan sånt som inte betraktas som normalt eller naturligt. Och vidtar åtgärder av olika slag, från tvångssteriliseringar och tvångsdeportationer till folkmord, för att röja undan, just därför att vi vill skapa ett modernt samhälle. Och det som är så typiskt och otäckt med de moderna folkmorden, det är att alltså, motiven är alltid progressiva och goda. Vi folkmördar för att vi ska göra ett bättre samhälle för majoriteten av människor. Men det finns då olika minoriteter som drabbas oerhört hårt av det här moderna projekt. Så som man resonerade i det kommunistiska Kina till exempel? Ja, eller i det nazistiska Tyskland eller i Turkiet under ungturkarna. Alltså ett reformprojekt. Ja. Som får såna här förfärliga konsekvenser. Men samtidigt finns det goda saker i det. Alltså en demokratisträvan. Ett behov av att tillförsäkra minoriteter och rättigheter och så. Mm. Och ändå så spårar det ur. Och för en historiker är det oerhört intressant att fundera på. Vad är det som gör att det spårar ur? Vad är det som gör att en grupp människor som förövar en revolution för att störta en gammal monark och göra ett bättre samhälle, plötsligt blir till någonting helt annat, till folkmördare istället. Och då kommer vi in på det andra intressanta perspektivet. Det finns ju flera givetvis i boken, men precis, det som du då betecknar som ett folkmordssamhälle. Mm. Och vad menar du med det? Vad tycker du kännetecknar ett sånt samhälle? Att folkmordssamhälle är ett samhälle i rörelse, i politisk rörelse, inte sällan ett slags demokratisering. Rwanda är ett väldigt bra exempel på det där, alltså från att Belgien sa att nu får ni klara er själva och demokratisera samhället, så fick vi en folkmordssituation i Rwanda.
en situation av svår social, ekonomisk oro i ett samhälle som är stratifierat etniskt, socialt och där det finns ett slags sprängkraft men också väldigt ofta ambitioner att radikalt förändra samhället. Men ett folkmordssamhälle har en alldeles speciell typ av ideologi som jag brukar kalla en folkmördande ideologi med utgångspunkten att för att nå det stora målet så krävs det ibland väldigt hårda medel. För att nå tusenårsriket eller det kommunistiska samhället eller som ungturkarna i Osmanska riket sa, ett turan som liksom kunde samla alla turkar. Mm. För att man ska åstadkomma det så måste man vara hård mot dem som är i vägen för det här fantastiska projektet. Och vad var det man sa i det kommunistiska Kina återigen? Att man behövde krossa många Alltså de som stod i vägen för revolutionen, för Mao, för det kommunistiska samhället. Alltså de som representerade det gamla samhället, kommunismens och revolutionens fiender. Så det är en oerhört viktig faktor. Sen inser man också när man sysslar med folkmordens historia i bred bemärkelse att det finns en treenighet liksom mellan folkmord, krig och revolution. Mm. Alltså de fungerar ofta ömsesidigt förstärkande. Det finns nog inget modernt folkmord som inte har förövats i en situation av antingen krig eller svårt krigshot. Och revolutioner föregår nästan alltid folkmord. Mm. Kanske beroende på att det tenderar att dela samhället i vänner och fiender. Ja. Mm. Att peka ut, stigmatisera vissa grupper som fientliga eller stående i vägen för revolutionen. Mm. Eller representerande det gamla samhället som fanns före revolutionen. Mm. Men det är just så man på mer samhällsvetenskapligt sätt liksom försöker spjälka sönder folkmordet för att se vad är det för ingredienser som ständigt dyker upp i folkmordssituationen. Försöka hitta den minsta gemensamma nämnaren. Ja, så att vi nästa gång det händer kan säga att nu ska vi titta på den här faktorn. Ja. När ideologin blir folkmördande, när den blir tillräckligt fundamentalistisk för att leda till ett folkmord, då kanske vi, vem det nu är, ska slå tillbaka. Men kan du då som har ägnat så många års forskning åt det här ämnet se några samhällen idag som innehåller de här ingredienserna och där du ser att det finns en risk för att det skulle kunna hända? Ja, alltså det finns ju några samhällen som också idag faktiskt präglas av situationer som vi diskuterar i termer av folkmord. Jag tänker på det kommunistiska Kina till exempel. Med en ideologi som tycks ha svårt att rymma vissa minoriteter, religiösa minoriteter som uigurerna och andra. Mm. Alltså, vi ser i Mellanöstern olika typer av fundamentalismer, och fundamentalismer är farliga ideologier. Alltså idéer som liksom inte låter sig anpassas utan som är en fast mall där man väldigt tydligt ser vad som är vitt och vad som är svart i historien. Mm. Och sen så har vi också ett antal samhällen i mellersta Afrika som faktiskt har varit folkmordssamhällen under hela efterkrigstiden kopplat till kolonial historia. Ja, för det går tillbaka till olika befolkningsgrupper som har tvingats in. Precis, och inte minst västmakterna som har haft de här länderna som kolonier har liksom lämnat efter sig ett ont arv som man då knyter an till på olika sätt. Rwanda är ett oerhört bra exempel där kolonialmakterna delade in en befolkning som inte alls visste att de var hutuer och tutsier från början, men plötsligt fick de västerländska identitetskort som sa att du är hutuer, du är tutsier, beroende på hur man såg ut. Om man såg ut som en arbetare eller som en administratör. Och precis den här uppdelningen blev så viktig, säger ni, det postkoloniala samhället. När Rwanda blev ett fritt samhälle så levde det här och skapade nya konflikter. Så kolonialismen finns väldigt ofta i bakgrunden till många av de moderna folkmorden. Men du får ju även också ett väldigt intressant allmänmänskligt resonemang här, tycker jag, när du verkligen... Och det är väl det som gör att folkmord alltid är relevant oavsett tid och tidsålder.
gränsen mellan det mänskliga och det omänskliga. Om jag bara får citera ett citat som du har i boken som säger så här. Bara det faktum att en annan mänsklig varelse har kunnat tänka ut och föröva dem, folkmorden alltså, förminskar varje medlem av den mänskliga rasen. Och det här säger ju verkligen någonting om hur vi kan se på folkmord. Att ens tänka sig tanken att någon människa kan begå ett så ondskefullt dåd mot någon annan. Och det är mer komplicerat än så egentligen. För det är klart att vi kan ställa den här frågan. Liksom, vad är det som gör att sådant som vi har lärt oss från början, det vill säga att man inte skadar andra människor eller mördar andra människor, att det sätts ur spel. Vad är det som gör det? Men alltså, folkmord är ju samtidigt kollektiva ting. Mm. Och vi känner ju från Balkan, från Rwanda och från många andra exempel liksom, folkgrupper, etniska grupper som har levt tillsammans, som har gift in sig i varandra och arbetat tillsammans, och plötsligt en dag så förändras villkoren, alltså verkligen bokstavligen från en dag till en annan, så händer det någonting som gör att den ena starkare gruppen folkmördar den andra helt avsiktligt. Och det är nästan omöjligt att förstå hur det går till. Alltså det är en blixtsnabb mobilisering av sådant som tillhör det moderna samhället, till exempel sociala medier och andra tekniska prylar som plötsligt signalerar att de där, de ska demoniseras, de ska stigmatiseras, de ska bort. Och den tunna fernissan av civilisation försvinner snabbt. Precis. Så att det innebär egentligen i teorin att det skulle kunna uppträda i alla samhällen. Ja, och det är väl det som är det intressanta med att syssla med folkmord också, att vi är ju med i det här. Alltså, för när man sysslar med moderna folkmord så förstår man ju att vi är ju moderna människor. Mm. Så vi är ju också inblandade på något sätt, och det är klart att frågan uppstår liksom hur. När vi hade ställts inför sån här situation, inte när vi är i Göteborg idag, men om vi hade utsatts för olika slags press och tryck som vi hade upplevt hotar vårt samhälle, vår familj, våra barn, hade vi kunnat reagera på ett sådant sätt? Och jag tror inte sista ordet är sagt i den frågan. Definitivt inte. Men sista ordet är sagt i det här samtalet, Claes-Göran. Och vi har ju bara skrapat på ytan. Men jätteintressant. Tack för att ni ville vara här och ta del av det här samtalet med oss. Tack. Tack.